blomster. Tanketårtor. Nej! Ja! Vänta bara, det kanske tänker. Ja, det kan vara att den måste processa ett. Ja, hur många mätare blir det nu liksom? Bokstavt talat, tänker. Vad gör du, idiot? Fläktar. Det ser ut som det här egentligen. Det ser ut som att det ser så ut, men... Där får vi bara räkna ut... Ett antal partiklar. ett antal. Alltså, den borde ju inte ha fastnat. PSV... Den borde hålla på med sjukt många uträkningar. Ja, PSV ska ju vara kraftfull, så... Ja. Vad ska man göra då? If frame too long game ended, vad då? Kommer en skärm bara, congratulations, you have crashed, eller någonting. Jag orkar inte längre, jag går hem nu. Borde finnas en save för någonting i PFT? Hej då! Hej! Ja, det är gott snabbt. Nej, du kan inte hungla på en PSV, den är kraschat. Håll in nu, jag kanske inte registrerar input lika lätt. PSV, den kraschar redan.